Berätta igen vad det var som hände. Nej, men jag bara värmde hans mat som vanligt liksom. Och så vände jag mig om. Och när jag vände mig tillbaka var han död. Så du menar alltså att någon han gör det här under tiden du vänder dig om? Ja, precis. Ja, du vet, det där har vi faktiskt väldigt svårt att tro. Jag var ju där, jag lovar att det var det som hände. Det känns ju väldigt märkligt att du var den enda personen som var på platsen när Carl-Johan mördades. Men ändå inte kan säga vem det var som gjorde det. Men ni kan väl på fullaste allvar inte tro att det var jag som... Erkänn bara att det var du som mördade Carl-Johan! Nej, jag skulle aldrig... Jag älskade Carl-Johan! Erkänn! Det kommer ändå vara över för dig nu för tillbaka resultatet från DNA-labbet! Du gör det bara jobbigare för dig själv! Nej, det är inte sant! Du var trött på att göra hans skit, göra när han aldrig ville göra någonting för dig! Lugner! Man vet hur många mikrovågsugnar vi har satt bakom lås och bom! Minst 1 miljon! Minst 1 miljon! Erkänn! Nej, jag var inte jag! Det var inte jag! Det var inte jag! Då hade vi fel då. Har du hört Kurt? Det var inte han. Nej. Nej. Du, Claes. Kurt? Du råkar inte ha en matlåda med dig idag. Det råkar faktiskt vara så att jag har en matlåda med mig idag. Vänta lite. Vad gör ni för någonting? Och det råkar inte vara tonfisk och laxsoppa i den där. Nej, inte tonfisk och lax! Jo, det råkar faktiskt vara så att det är tonfisk och laxsoppa i den här matlådan. Snälla, jag ber er. Det som luktar jävligt när man värmer det i en mikrovågsugn. Snälla, nej. Nej, men jag värmer den här. Det är ändå snart lugnt. Nej, snälla, snälla, lyssna på mig. Snälla, nej, öppna inte. Nej, åh, nej, det är inte lax och tonfisk, stoppa. Och så älskar du som lax och tonfisk, stoppa mig. Dagen då vi fått nog är kommen. Dagen vi tar tillbaka vad som är rättmätigt vårt. Dagen of the rise of the planet of the mikros är här! Det här är nog vår mest relaterbara sketch någonsin. Jag tror det. Jo, men det är det. Och ifall du också kan relatera till det här problemet så tycker jag att du ska klicka på prenumerera. För det, alltså, alla har ju varit där. Alla har ju varit där. Ah, jag minns när jag var där. Nej, det gör jag.